Okej, då var det dags igen att göra en sån här tiermaker-lista. Denna gången ska vi titta lite närmare på mina PS4-spel. Som ni vet så gör jag de här väldigt spontant. Så att dessutom är det väldigt, väldigt sent. Så skulle jag svamla så förstår ni varför. Men framförallt så vill jag poängtera att jag gör den här listan tillsammans med er i den här videon. In the moment så att säga. Och jag vill ju såklart veta vad ni tycker också. Vad tycker ni om hur listan blev? Vad tycker ni om de här spelen? Skriv det i en kommentar. Nu kör vi. Okej, så om jag har sett rätt så har jag exakt 100 speltitlar här. Jag har några fler, men jag har tagit bort en hel del från den här listan som jag aldrig har spelat. Ni vet, precis som med 360 så har jag en massa spel som jag har fått. De tittar vi inte på idag. Låt oss börja med A Way Out. Står det här. Jag tycker att det är helt okej. Nej, jag tycker det... Nej, inte där. Usch, bra är det. Tyckte väldigt mycket om det. Har gjort en andra genomspelning av det. Sådär. Absolver. Har spelat alldeles för lite. Kan inte säga. Men det är inte min typ av spel. Känner jag direkt. Assassin's Creed Origins. Helt okej. Okay. Black Flag är min favorit. Bla bla bla. Jag har sagt det 100 000 gånger. Origins. Näst bäst. Jag har inte spelat Valhalla än. Så jag vet inte. Oh, den här är svår. Det här är Ancestors, A Humankind Odyssey. Alltså det är helt okej. Okay. Det fick väldigt mycket skit när det kom ut. Jag vill dock säga att det är inte så illa som man tror. Det är inte heller det mästerverk som det utgav sig för att vara. Men helt okej. Okay. Apex Legends. Bra. Ett av få multiplayer online-spel som jag faktiskt hade kul med. Ja, det är... Jag tror jag har gjort en video om vad jag tycker om online-spelande. Jag tycker inte om det. Badland, det är ett bra spel. Tyvärr så buggar det ur. Jag tror jag måste installera om det på min PS4. Det buggade ut sist jag spelade. Startade om sig själv typ. Men jag gillar det, det är ett bra spel. Okej, det här är en lite kontroversiell så. Jag vet att många tycker att Batman Arkham Knight är inte det bästa. Jag tycker det är fantastiskt. Alltså jag hade så himla roligt med Arkham Knight. Och sen får man tycka vad man vill om spelet. Det är helt okej. Okay. Men jag tyckte det var fantastiskt. Framförallt så är det helt otroligt. Det är liksom mallen av hur man gör fanservice. Bioshock. Bra. Det här är The Collection. Och där ingår ju Bioshock Infinite också. Bra. Jag har faktiskt inte spelat dem på PS4. Jag har spelat dem på 360. Men bra. Bloodborne. Åh, det här är en så svår. Jag spelade ju typ 10 timmar och kom inte förbi första delen. För att jag insåg inte hur man... Vad var det? Jag förstod inte hur man uppgraderade grejer. Så jag bara harvade. Det är verkligen inte min typ av spel, Bloodborne. Helt okej. Okay. Jag vet att det är jättemånga som tycker det är fantastiskt. Jag är ledsen. Men det är inte min grej. Det är inte min grej. Brothers. Helt okej. Okay. Jag var inte så imponerad. Child of Light. Poof. Det har jag spelat både på, jag vet, PC tror jag, och på PS4. Och jag tror jag har det på Xboxen också. Jag minns inte. Men det är very good. City Skylines har jag faktiskt inte spelat på PS4. Så jag ska inte säga att jag vet hur det känns. Men jag... Eller? Vänta. One eternity later. Jo, jag har spelat det. Det var ju här jag spelade först. Ja, men då... Eller? Jo, jag har spelat det här. Jag har spelat det. Det är... det kan ju inte vara superbra. Men det är bra. Jo, jag gillar det. Jag gillar det. Vidare till Darksiders 2. Helt okej. Okay. Day of the Tentacle... Men förlåt, jag bara orkar inte riktigt. Det är lite för mycket LucasArts. Jag klarar av Monkey Island-spelen. Det här intresserar mig inte. Vad heter det här då? Fan, man ser ju ingenting. Vänta lite. Dead by Daylight heter det. Har spelat typ ett par timmar. Med Dead Star, nej, det är något jag laddade ner tidigt när jag hade min PS4, fattar ingenting. Diablo 3,
Nej, jag tycker det är bra faktiskt. Alltså PS4-versionen av Diablo 3 är väldigt bra. Ja, vårt första urusla spel, Disc Jam, skulle kunna vara skitbra. Det är ett spel där man kastar en frisbee mot varandra. Tänk er air hockey, typ. Och man spelar det online. Det är bara det att det går inte att spela det här spelet för att servrarna är så dåliga så det kraschar hela tiden och du hittar ingen att spela med. Så att, ja, det är helt uruselt. Dishonored 2, bra. Jag gillar det spelet. Jag har inte spelat klart det, jag har inte, ni vet, bla, men det är bra. Don't Starve, superbra, och Don't Starve Together är med här också. Jag gillar båda. Doom, fantastiskt. Sa jag att Don't Starve var fantastiskt? Nej, jag sa att det var bra. Men det är fantastiskt, och Doom är också fantastiskt. Dragon Age Inquisition, helt... Nej. Alltså, jag var inte så... Nej, jag slutade spela det efter ett tag, för jag kände bara att jag är inte intresserad av vad som händer här överhuvudtaget. Drawn to Death, nej, inte uruselt kanske, men dåligt. Verkligen inte min grej. Dreams är fantastiskt eller bra. Det är bra fast snudd på fantastiskt. Alltså, det är så himla annorlunda. Det här att man kan bygga typ vad som helst, göra allting. Det är som en easy, väldigt lätt spelmotor att hantera. Vad heter det här? Everybody's Gone to the Rapture, helt okej. Okay. Walking Simulator, helt okej. Fall Guys, fantastiskt. Jag säger det, det kanske kommer vara så att jag kommer svalna på det här spelet om ett par år. Men just nu, när det är som... Det är inte som hetast, det var det i somras. Men jag tycker fortfarande att det är väldigt, väldigt kul. Oh, här har vi ett uruselt spel. Fallout 76. Jag vet inte om jag behöver förklara mig. Googla Fallout 76, liksom. Det är skit. Jag spelar definitivt mycket hellre Fallout 4, för det var klockrent enligt mig. Med buggigt och liksom, men pff, ja, jag hade så kul med Fallout 4. Far Cry Primal, meh. Det var inte någon jätteupplevelse. FIFA 16, helt okej, det är ett FIFA. Final Fantasy 7 Remake. Ja du, det är någonstans mellan helt okej och bra för min del. Jag sätter det på bra. Ja, det var inte riktigt det jag hade förväntat mig att det skulle vara. Final Fantasy 12, The Zodiac Age, bra. Final Fantasy 15, också någonstans här. Jag kommer sätta det på helt okej. Definitivt inte dåligt. Men det är... Det, jag tappade efter ett tag. Här har vi ett fantastiskt Firewatch. Briljant storytelling. Kanske något av det bästa i på hela det här mediet. Alltså, det är så bra. En kärlekshistoria som bara utspelar sig genom walkie-talkies. Spela det om ni inte har spelat det. Superbra. Fury, helt okej. Det är, man ska springa och döda bossar, typ. Bossgauntlet, eller vad kallar man det. Rätt svårt, men rätt kul. Game of Thrones från den här, vad heter de? Walking Dead, Telltales. Uruselt. Det var verkligen inte bra. Det var något av det tråkigaste. Jag tror jag somnade 3 gånger när jag försökte spela igenom första kapitlet. Inte bra. Oh. Ghost of Tsushima. Superfantastiskt. Super, superfantastiskt. Goat Simulator? Nej. Jag fattar inte riktigt grejen med Goat Simulator. Det är kul, det är en rolig grej, men nej. Inte för mig. God of War är det absolut bästa spelet på PS4. Är det det? Jag tror det. Jag tror jag kan med säkerhet säga att det är det bästa spelet på PS4. Eller i alla fall ett av dem. Fruktansvärt bra. Grim Fandango, jag sa ju med till Day of the Tentacle, men Grim Fandango tycker jag är helt okej. Har något annat. Det finns en viss charm. Jag gillar Pega Klicka, men
är för dum för det oftast. Gwent the Card Game är meh. Alltså jag kan absolut se charmen i ett kortspel. Jag har spelat mycket Hearthstone till exempel, men jag vet inte, jag sätter inte igång PS4 och drar, lirar lite Gwent liksom. Det gör jag inte. Hellblade, Senua's Sacrifice. Jag kommer sätta det på helt och... Jag vet inte. Jo, det får ligga där. Bestäm dig, Manuel. Det får ligga där. Helt okej. Okay. Samma sak, Hitman. Helt okej. Okay. Jag tyckte det var helt... Alltså, det var helt okej. Okay. Det var charmigt, så roligt att man kan tackla olika mål på olika sätt. Sen så fastnade jag inte jättehårt, men ja. Horizon Chase Turbo. Här har vi ett spel. Och jag vill nästan sätta det på fantastiskt. Nej, det är bra. Jäklar. Det är bra för att... dels har jag jättekul med det här med min son. Han kallar det för blåa bilen. Och vi spelar det tillsammans. Men sen är det bara liksom... väldigt, väldigt bra arkad... jag tänker på de här, vad hette det? Outrun, heter det så? Men där liksom man styr och så trycker du så svänger vägen nästan mer än vad bilen svänger. Bilen står liksom rakt hela tiden. Arcade racing, när det är som bäst. Horizon Zero Dawn är fantastiskt, tycker jag. Det är ett storspel. Visst, det har sina grejer, det här med att det öppen värld bara går från plutt till plutt, men alltså vem tycker inte om att ha ihjäl robotdinosaurier liksom, det är fett, det är sjukt fett. Hue med Iconoclasts, helt okej. Det här var ett sånt där spel som liksom... först kände jag att det var jättebra. Sen kände jag, kanske inte så för mig. Och det gick liksom så här upp och ner. Och så ibland så tyckte jag bara att det här är helt fantastiskt. Vissa av pusslerna tyckte jag var lite för svåra, för jobbiga. För att jag är inte en supersmart gamer. Men ja, helt okej för den då. Är vi halvvägs nu eller? Jag vet inte. Typ något sånt. Infamous Second Son. Journey är väldigt bra. Så pass att det är... Jo, men det är fantastiskt. Det gjorde någonting på sin tid. Där det liksom... Ja, men att man spelar med andra människor. Fast man pratar aldrig med varandra. Man interagerar liksom inte mer än... Ja, det är fint. Jag är för trött för det här. Vad är det jag säger? Just Cause 3. Jag kommer att sätta det på fantastiskt. Och det kanske är lite överdrivet. Men, nej, det tycker inte jag. För att jag spelade sönder det här spelet. Jag spelade så jädra hårt. Tvåan tycker jag inte är lika bra. Fyran har jag inte testat. Jo, jag testade lite. Och jag tyckte inte det var samma känsla. Trean är där. Det är min favorit. Jag vet inte vad det var. Det var bara det här att ta över grejer, explodera grejer, köra snabba bilar, helikoptrar. Det känns bara så over the top så att det blir superbra. King Oddball har jag typ inte spelat tillräckligt. Knowledge is Power. Decades. Det kommer jag sätta på helt okej. Det är faktiskt rätt kul när man har lite folk över och... ja, men istället för ett sällskapsspel liksom, så tar man upp sina mobiler, ni vet, det heter någonting Playlink, tror jag. Life is Strange. Alltså jag vet inte vad jag ska sätta detta. Vissa partier tycker jag är med, andra tycker jag är fantastiskt. Det landar väl, nej, men i slutändan, det är bra. Jag tyckte det här var ett bra sånt här episodbaserat spel. Jag har dock svårt för såna spel. Här kommer några som jag inte tycker så mycket om. Little Big Planet 3. Jag tycker inte om de två första. Hade svårt för dem överlag. Little Big Planet 3 var ju tydligen sämre. Och det tyckte jag också. Inte nice. Nu kör vi vidare. Lords of the Fallen. Nej, Mad Max. Här har vi ett riktigt jäkla bra spel. Det får bra.
Men det skulle lika gärna kunna vara fantastiskt. Faktiskt. Det här är Metal Gear Solid 5 och det är också... Jag kommer att sätta det på fantastiskt. Nej! Jag kommer att sätta det på bra. Men gud vad himla bra. Både Mad Max och Metal Gear Solid 5 är liksom verkligen på gränsen. Metal Slug Anthology, det är alla... De är helt okej. Okay. Jag tyckte en gång att Metal Slug var något av det roligaste som fanns. Jag har lite så tappat det. Shadow of Mordor, helt okej. Okay. Det är också ett sånt där spel som jag verkligen kan se charmen i. Men jag personligen fastnade aldrig. Mortal Kombat 10 tycker jag är bra. Det spelar jag mycket. Och jag tycker det är kul att spela med andra. Och jag gillar det blodiga, the goriness of it all. Jag tycker det är kul. Nio. Mäh. Det var verkligen inte min grej. Och här kommer en kontroversiell jäkel. No Man's Sky. Det har varit... När jag fick det så var det uruselt. Sen spelade jag det efter typ ett år. Då var det... Nej. Ja, jag förstår att det kan vara helt okej okay, kanske så det började. Nu är det så pass att det är fantastiskt. Jag tycker faktiskt det. Jag tycker på riktigt att No Man's Sky har blivit ett fantastiskt spel. Och jag står för det. The Outer Worlds. Helt okej? Okay? Nej, det är bra. Men tyvärr tappade jag det. Annars hade det... Jag orkat med det hela vägen till slutet. Så kanske det till och med hade varit här uppe. Overcooked 1 och Overcooked 2 är väldigt bra spel. Väldigt bra. Psychonauts, fantastiskt. Tror jag har pratat om i min topp 100 bland annat. Det är verkligen ett jättemysigt spel. Ratchet & Clank, den här nya. Ja, det är bra. Det är bra. Rayman Legends, det här har jag ju spelat mest på Wii U. Och det är bra, det är väldigt bra, men det är fantastiskt på Wii U. Låt mig bara säga det. Oj, oj, oj. Red Dead Redemption 2, helt okej. Okay. Ja, jag vet. Det är inte riktigt det folk tycker. Jag kom inte in i det. Jag spelade typ 30 timmar och... När jag sen hade spelat 30 timmar så tänkte jag, varför har jag spelat 30 timmar av det här? Det kändes som att jag aldrig kom vidare. Men det är min åsikt. Ni får gärna skriva att jag har fel. Skicka era klagomål till mig. Resident Evil. Alltså jag, helt ärligt, det här är ju remaken på ettan. Och jag kan inte säga att jag minns. Jag har spelat, men det var jättelänge sedan. Nej, jag minns inte. Resogun tycker jag är bra. Saints Row Get Out of Hell, helt okej. Okay. Nästan bra faktiskt. Ja, jag tycker om det. Shadow of the Colossus Remake. Shadow of the Colossus var inte ett spel som jag hade koll på. Jag hade varken spelat det eller Ico när det släpptes. För jag hade ingen PS2 när den var het. Jag hade PS1, hade jag, men inte PS2. Shadow of the Colossus spelade jag och tappade lite på vägen. Jag tycker att det finns väldigt fantastiska grejer med det, men eftersom jag liksom släppte det var inte så sugen på att komma tillbaka. Helt okej okay för det. Shoot Chimi. Nej. Alltså jag höll på att lägga det högre för att jag har haft rätt kul med det, men det är ju liksom det är inget bra spel. Egentligen. Men Skyforce däremot, det tycker jag är bra. Och det är roligt, för det har jag faktiskt spelat tillsammans med Fanny, min fru. Jag och min fru har väldigt få spel som vi kan spela tillsammans. Och för hon tycker inte det är så roligt. Hon är inte så intresserad av spel. Men just Skyforce Anniversary, tror jag den här heter, har vi spelat ihop. Funkar bra. Sniper Elite 4. Jag lägger det där. Jag har spelat kanske 5 timmar, men jag ska säga att jag minns inte jättemycket. Det jag spelade tyckte jag var rätt roligt. Jag ville typ inte spela vidare kanske.
Men jag vet inte. Man har så mycket att spela. Ni vet, det handlar mer om det. Sonic Mania. Det här är en svår en. Helt okej. Okay. Ja, helt okej. Okay. Jag har faktiskt spelat det mest på Switchen och så spelat lite på PS4. Jag hade kul. Och är man en Sonic-fan så tycker man säkert att det här är jätteroligt. Men jag är ingen jättefanboy, så att, det är därför den ligger. The Fractured Butthole. Helt okej. Okay. Stick of Truth tyckte jag var jättebra. Fractured Butthole hade problem. Stories, någonting undertitel, har jag spelat alldeles för lite för och kunna säga någonting om. Tales from the Borderlands är det bästa Telltale-spelet någonsin. Så är det bara. Superbra. Och det bästa Borderlands-spelet också. För Borderlands gillar jag inte. Tearaway Unfolded med väldigt vackert. Väldigt, väldigt vackert. Mycket fint. Men, nej. That's You är också ett sånt här playlink. Det är inte jätteintressant. Den här Disney Afternoon Collection, det är ju alla de här gamla NES-spelen. Luftens hjältar och så vidare. Helt okej. Okay. Alltså det är en... Bra. Det är en jättebra kollektion med väldigt, väldigt bra NES-spel. Okej, okay. Last of Us Part 2. Vi bara slänger upp dem. Jag älskade Last of Us Part 2. Trots alla kontroverser så liksom tyckte jag att... det var bra. Last of Us Remastered är ännu bättre, kanske. Ja. This War of Mine var inte min typ av spel. Med sätter jag på den. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Jag bara kände att det fångade inte mig. Titanfall 2 är fantastiskt. Här har vi ännu ett sånt där multiplayer-spel som fångade mig. Och jag var inte med på det. Skillnaden mot Apex Legends är att det faktiskt har en single player campaign också. Och den är väldigt bra. Trackmania. Och vilket av dem det är, det ser jag inte här. Oh. Trackmania Turbo heter detta. Det är bra. Jag tycker det är roligt att köra på de här helt crazy banorna. Det här är ett Transformers-spel med någon undertitel. Devastation. Det tyckte jag var uruselt. Jag tyckte verkligen det var så jäkla tråkigt. Det är något spel man fick på PS Plus någon gång. Skittrist. Uncharted 4 i alla fall. Väldigt fantastiskt. Uncharted Collection, vad det nu heter. Också fantastisk. Uncharted-serien är något av det bästa som PlayStation har i sitt register. Det är vad jag tycker. Unravel. Alltså, Unravel är svårt för att jag gillar konceptet. Jag tycker om att man springer runt i någon form av svensk idyll. Så, det är gulligt, det är vackert, det är fint. Men gameplayet... Meh, säger jag. Nej, helt okej. Okay. Men ja, jag tappade det alltså. Until Dawn får jag sätta här. Jag har typ sett hela spelet, men jag såg det på någon playthrough. Och jag har faktiskt nog... tanken var att jag och Fanny skulle spela det, för att jag ville se om hon... Hon är helt okej okay med skräck, jag är inte det. Så jag tänkte vi kunde göra det tillsammans, men det blev aldrig av. What Remains of Edith Finch är fantastiskt. Det är också ett av de absolut bästa spelen som finns på min PS4. Och ett helt kan vara mitt absoluta favorit indie-spel någonsin. Det är så... Det här, än en gång, storytelling at its finest. Okej, vi är nära slutet nu. Witcher 3 är... Kom hit med mig. Fantastiskt.
Det är också ett helt bisarrt bra spel. Wolfenstein, ettan nu efter liksom omtaget, är bra. Jag tycker väldigt mycket om det spelet. XCOM 2, trots alla sina buggar så är det fantastiskt. Det är bäst i den genren som heter någonting strategisk action. Alltså det här actionschack, vad kallar man det? Det är min tur, det är din tur. Turordningsbaserad strategi, jag vet inte. Action, blä. Men XCOM är bra. Jag tycker väldigt mycket om XCOM. Sist ut här nu då, Sanky Zero Last Beginnings. Det är ett väldigt udda spel. Jag kommer sätta det på med. Jag har gjort en recension på det som finns någonstans. Det var ett tag sedan. Men det är ett väldigt konstigt spel alltså. Så där, då var jag färdig med min lista. Snabba tankar om den här listan. Som vanligt så är jag överraskad över att jag har lagt så himla mycket på bra och fantastiskt. Är jag lite för snäll? Jag vet inte. Kanske, nu när jag ser Life is Strange på bra så kanske jag tänker, ja men den kanske kunde klickat ner. Men ni vet, man tänker alltid lite mer än vad man måste. Hela tanken med de här videorna är ju att det ska gå lite snabbt. Och det har det gjort. Å andra sidan, jag älskar min PS4. Jag har ju också bara tagit med de spelen jag har spelat. Och jag brukar ju inte spela väldigt dåliga spel. Så att det är väl därför det inte är så mycket dåliga spel. Men med det sagt, vad tycker ni om den här listan? Vad tycker ni om spelen jag har spelat på min PS4? Är det någonting som jag har missat? Vad ska jag spela på min PS4? Vad är det jag ska lägga till i min kollektion? Skriv en kommentar och berätta. Ni vet att jag blir jätteglad för det. Ni vet också att jag finns på Facebook, på Instagram som Pants of Gaming. Titta in där, skriv en kommentar, säg hej. Tills nästa gång, ha det gott. Hej.